hyllade och älskade film genom tiderna. Nu mer förtrollande än någonsin. Det kanske finns någonting som inte fanns förut. Vad är det? Med den helt nytecknade scenen Människa igen, som visar alla våra älskade vänner och dessutom flera nya figurer som drömmer om att bli människa igen. För originalfilmen, men användes aldrig. Människa igen gjorde stor succé när den hade premiär i Broadway-musikalen om skönheten och odjuret. Det tog 2 år av orkestrering och animering för att göra den här helt nya scenen av Oscarsbelönade Alan Menken och den nu avlidne Howard Ashman. En gammal saga har blivit som ny igen. Specialutgåvan av Skönheten och odjuret. Bli vår gäst i en helt ny och förtrollande värld.